Säger vi. Ja, det här är underbart att se den här hästen. Alltså. Det märks att Micke verkligen trivs när han ser på upploppet. Upp med näven och 12 och 2 sista 500. 12 och 2 sista 5 som Victor säger. Och det var ju naturligtvis inte helt utsålt. Hon är väl lite loj nästan idag. Hon brukar ju vara pigg. I alla fall var hon det som treåring. Har hon blivit vuxen? Nej, men hon var dum rent ut sagt som 2-3-åring. Alltså, så där och där. Men det känns som vi har jobbat bort väldigt mycket åt det där. Och det, ja. Det känns jäkligt roligt att vi har, det känns som att vi är rätt på något. Vi hoppas att det håller i stund. Undantaget att det givetvis är roligt att vinna en OP är det väl nästan det bästa att hon sköter sig så bra. Jo, men det är ju så alltså. Det är som kapacitet in. Alltså, det gäller ju bara att ha med huvud och sen när kroppen får vara hel och fräsch efter detta. Alltså, det, ja, då kan vi ha jätteroligt alltså. Spånar du lite på matchningen? Hur ser det ut? Ja, nästa gång är det test i storkampionat, är meningen i början på månaden och kanske ett Breeders' Crown-lopp på Örebro lite längre fram och så. Sen är det ju drottningens kval i slutet av nästa månad, så det är väl de tre närmsta vi tänkt, va? Men vi får se. Har du nästan för mycket att välja på? Ja, men vi får, det är ju en vissa som inte är med i och sen vet den ju aldrig. Vi ska se att det duger mot de bästa också, så annars så får vi väl sikte på lite lägre, va? Men vi tror att de ska göra det i alla fall. Kan du berätta lite om ägargänget? Det står med flera. Vad är det? Ja, det är en tjej som jobbar med mig i många år som är med och äger en fjärdedel. Och så hennes pappa och så en släkting som har varsin fjärdedel också. Så det, nej, det är jätteskoj. God tur framöver från hela Färjestadtravet. Tack så mycket. Micke Giv presenterar in Serenity i absolut bästa skick. Spännande matchning framöver. Det väntas ju årgångslopp för henne, fattas annat.